Jag heter Liv och jag är 12 år och har ADHD. Det här är Vincent och Smilla. Nu ska vi ta reda på hur man gör en utredning. Varför behöver man utreda för att ta reda på om man har en diagnos? För att man behöver samla in många olika sorters information så att man kan ställa rätt diagnos. Och rätt diagnos är det bra att ha så att man vet vilken hjälp man behöver. Vem gör utredningen? Det är ofta fler olika personer som gör utredningen. Man träffar alltid en läkare och en psykolog. När du träffar en psykolog, eller mig kanske, då kommer vi att prata om olika saker som kan väcka mer eller mindre jobbiga känslor och som också leder till att man kanske beter sig på lite olika sätt. Brukar barnen tycka att det är jobbigt att svara på frågorna? Alltså egentligen så börjar man ju med ganska många olika test som brukar kännas ganska kul. För att det är lite olika uppgifter man håller på med och det är varvat med lite bilder och klossar och lite olika sådana saker som man använder. Ibland jobbar man på tid med tidtagarur och emellan där så pratar man. Så att det är inte direkt så att jag sitter och ställer fråga på fråga till dig, utan man håller på med grejer och så pratar man däremellan. Så oftast tycker man det är ganska kul, tror jag. Även om det kan vara lite ansträngande i längden. Sen träffar du också läkaren en eller två gånger och då är dina föräldrar med. Jo, eftersom jag är läkare så ska jag undersöka din kropp och se om den är frisk. Vad är det för undersökning? Ja, jag ska slå lite reflexer med reflexhammare om du har sett en sån någon gång. Och så ska jag lyssna lite på hjärta och lungor och du ska få göra lite rörelser och så. Ingenting som sticker eller gör ont eller så. Varför gör man det? Det är för att ta reda på om det finns någon orsak i kroppen som gör att du har svårigheter eller mår dåligt på något sätt. Är det klart sen? Det beror lite på vad vi hittar och vad vi kommer fram till. Men ibland behöver man göra någon mer utredning eller undersökning. Men oftast så brukar vi som har träffat dig och dina föräldrar först prata ihop oss lite och se om vi har kommit fram till samma sak. Vad händer när utredningen är klar? Då träffar dina föräldrar först utredningsteamet och får höra vad de har kommit fram till. Och efter det så är det din tur att träffa psykologen oftast och höra om resultatet. Vad är det som är bra med att få en diagnos? Det som är bra är bland annat att det blir ofta väldigt tydligt vad som är svårigheten så att både skola och föräldrar förstår det bättre. När man får höra att man har de här svårigheterna, det kan man inte rå för. Mm. Man måste ha hjälp och stöd istället lite mer än andra för att kunna må bättre. Då kan det kännas skönt faktiskt. Och likadant för föräldrar som kan undra. Men varför är det så här för mitt barn? Har vi gjort något fel som mamma och pappa? Det behöver man inte heller tänka så mycket på då. Utan det är faktiskt någonting som är medfött det här. Nu vet ni hur en utredning går till. Ni får gärna titta på andra klipp. Hejdå!